Välkommen till K-Kraft. Tack så mycket. Jag tänkte ställa ett par frågor till dig. Får du gärna göra. Ska vi se om jag kan svara på dem. Vet man aldrig. Varför slutade du på bingolotto på TV4? Ja, det kan man fråga sig. Vi hade ju kivats några år där om att det skulle bli modernare och fräckare och poppigare och ungdomligare. Och det ville inte jag, för jag sa att det blir döden för bingolotto. Utan jag tycker det var ett program för äldre människor. Och jag ville göra det för de som behövde programmet. Och till slut så tänkte jag att nej, nu skiter jag i det här. Och då slutade jag alltså vid sommar 1999. Så tiden går ju, det är ganska länge sedan nu. Men så var det. Och det var lite strul på slutet. Vi var inte överens om hur det skulle vara. Det gjorde att okej, låt dem försöka någonting annat. Och så är det. Vad gör du nu för tiden? Ja, jag gör egentligen det jag har gjort tidigare, förutom då att jag inte är programledare för Bingolotto längre, men jag är med på en massa invigningar och mycket trav och mycket allsång och mycket aktioner och lite, ja, håller i lite olika föredrag och allt möjligt sånt där. Håller väldigt mycket föredrag om Bingolottos historia runt om i både Göteborg och övriga Sverige. Skulle du vilja jobba på Bingolotto igen? Nej, jag tror att det är kört. Jag tror inte det skulle gå. Även om många äldre önskar att jag skulle gå tillbaka, så tror inte jag att man får tillbaka den. Du vet, jag var med om en tid där som var så stor och som blev ju Sveriges populäraste tv-program tillsammans med Lennart Hyland, Sylands hörna, genom alla tider. Och det går inte att upprepa det, och har man varit med om det så blir det bara sämre. Så det skulle jag inte vilja. Har du fått andra erbjudanden från tv som du skulle jobba med? Ja, det har jag gjort, men inte som jag skulle vilja jobba med. Jag föreslog att vi skulle göra ett program där jag skulle åka runt i Sverige och intervjua gamla människor som lever på stenåldersvis nästan och varken har telefon eller tv eller någonting, utan har sin katt och sin mat som de köper, och så får de att berätta sitt livs historia. Jag trodde det hade kunnat bli en dundersuccé, för sådana program tycker jag om att se. Men de var ingen som nappade på det, och därför så tycker jag det. Nej, jag är nöjd nu. Vilket typ av vad är det bästa du gillar? Jag tycker om På spåret, tycker jag är jättebra. Jag tycker att Ingvar är en bra rollspelare, alltså en bra programledare, och Björn Hellberg som jag känner väl och är perfekt, och jag tittar gärna på det. Och så tittar jag på svenska underhållningsprogram och svenska program som är, ja, bra för alla och lätt att förstå, och jag gillar det. Så sport naturligtvis. Men som underhållningsprogram tycker jag På spåret är perfekt. Vilken är den godaste maten som du tycker om? Den godaste, sa du? Maträtten som du tycker om. Den godaste maträtten jag tycker om. Jag tycker om husmanskost. Jag älskar kåldolmar. Och jag älskar stekt makrill med spenat. Och det är klart jag äter en tårnerå med bearnaisesås och pommes frites också. Men jag tycker om svensk husmanskost. Det är fint. Vem är den bästa skådespelerskan som du gillar? Ja, du hör på att säga, jag går aldrig på bio nu för tiden, men fina skådespelerskor har ju varit de svenska gamla. Jag tyckte om Anita Björk, var en fantastisk skådespelerska. Hon spelade ju i de här Damen i svart och Mannekäng i rött och allt vad det var för någonting. Och, ja, jag tycker det finns Bibi Anders som var fantastiskt bra också. Nutiden ser väl, jag är inte rätt man att bedöma det, för jag ser väldigt lite på bio, ska säga det. Tycker du att funktionshindrade människor ska få ett vanligt jobb? Ja, det tycker jag. Det är inte lätt, för att konkurrensen om jobb är ju stenhårt idag. Det finns ju väldigt många som inte är funktionshandikappade som har besvärligt också. Men jag hoppas att det ska kunna finnas ett jobb åt alla, och att jag tycker att funktionshindrade människor har fantastiska kapaciteter inom sig. Inte minst då som vaktmästare och som. Det finns fantastiskt mycket att hämta hos funktionshindrade människor också. Känner du igen LSS-lagen? Nu kommer du med att fråga igen. Jag sa ju på den här inspirationsdagen vi hade, som jag var en aning om vad det var för någonting, och översatte det helt fel. Så jag måste nog säga att tyvärr så känner jag inte till det, men det är nog ganska typiskt. Jag undrar om det är så många förutom er själva som känner igen den. Och därmed kanske jag har gett svaret på nästa fråga, för det är väl så att det är väl ingen som följer den lagen egentligen, så ska man väl se till att ni får jobb och att det fungerar, men jag tror det är dåligt med det. Hur kan tycker du de ska göra att vi ska få det bättre? Ja du, de får sträva och hoppas att det finns någon minister som tar detta till sig och verkligen har en hel avdelning som jobbar för detta. Vad tycker du om fördomar i samhället? Nej, det gillar jag inte alls. Jag tycker alla människor är lika mycket värda oavsett vad man har för inriktning på sitt liv. Så att jag tycker det är åt helsike när man bedömer människor efter olika måttstockar.
Alla människor lika värda. Ja, det har jag nästan svarat på när jag sa som det var förut. Alla är lika värda. Och det i det här programmet, en intervju med dig, skulle det ju bara, om jag skulle säga nej, det tycker jag inte. Hur skulle folk uppfatta det? Det är klart jag tycker det, och det tror jag alla tycker, att alla människor är lika värda. Tack så mycket då. Tack så mycket.